Ryssland i Japan. Hörru, jag tänker, har du hört Bass Hunters nya låt? Visst är det dåligt? Ja. Nej, alltså jag har en idé. Ska vi göra en sämre version? Vadå, hur jävla dåligt var de menar du? Nej, men alltså skitdålig. Men vad kan det hända? Ja, men det kanske gör det nu. Vem är? Ska jag komma förbi eftermiddag då? Ja, men gör det då. Jag kommer hela på whisky, vet du. Ja, men hörs vi senare. Ja, lite whisky. Ja, bra. Hej. Ja, hej. Vi sitter där i källaren och spelar lite kring och jag lyssnar på en låt som ingen vill lo. Vi lyssnar på en skitlåt och gör en lite sämre så han kan hålla tyst. Men som är och tyst. Sluta spela tota och skaffa dig en flickvän och skaffa dig en flick. För din musik är weak. Vi är inte bättre men vi är inga labels. Så snälla börja se, det är ingen idé. Sitter här i källaren och spelar lite Gameboy. Vi lyssnar på en låt som ingen vill åt. Vi lyssnar på en skitlåt och gör den lite sämre så han kan hålla tyst. Bärsamt är och tyst. Sluta spela Dota och skaffa dig en flickvän och skaffa dig ett liv. För din musik är skit. Vi är inte bättre men vi är inga labels. Så snälla börja se, vi är ingen idé. Vi sitter här i källaren och spelar lite Gameboy och lyssnar på en låt som ingen vill åt. Lyssna på en skitlåt och gör en liten